We are recording. Dag ett! Smack. Ja, nu har jag tänkt börja en YouTube-kanal. Och jag tänkte börja med en Q&A. Let's go. Furries eller cosplayers? jag vet inte vad... Vad är det? Jag vet inte vad... Furries är det... Ja, det är folk som har klätt sig till det här, va, tror jag. Jag talar cosplay då kanske. En annan fråga, hur mår du? Jag tror jag mår bra. Ja. Ja, nej men jag mår bra. Hur lång? Jag är 1,90. Han som står bakom kameran är 2000 meter lång. Om ni vill veta det. Mjukisbyxor eller Adidas? Mjukisbyxor tror jag. Eller det beror på. Jag vet inte. Mjukisbyxor. Beskriv dig själv med tre ord. Jag har faktiskt svårt, jag har inte gjort det. Hur ska jag beskriva det? Lite omtänksam kanske? Genuin? Ja. Ändå ganska ironisk. Och lugn kanske? Net worth. Jag vet inte att jag har något. Vad är det bästa tjejer gör? Existerar. Vad vill du jobba med? Ja, du, det är faktiskt så. Jag vet inte. Alltså hade man kunnat så hade jag velat jobba med typ så här skådespeleri. Men som sagt, det är inte. Jag vet inte. Men jag har inte bestämt mig än. Var du i Skövde förra sommaren? Det var jag säkert. Jag vet faktiskt inte, jag tror det. Min släkt är ju därifrån. Har du tjej? Nej. Har jag inte. Jag är single. I'm ready to mingle. Hur gammal är du? Jag är 17 år, 03. Trött på att folk bara kopplar dig till klassen. Nej, alltså jag har ju vant mig ganska länge nu, om man säger så. Så nej, jag känns inte trött på det, men det var ett tag sedan så man får ju fortfarande folk som säger det, men nej, jag skulle inte säga att jag är trött på det, men ibland kan man bli lite, kanske. Hur ser din drömtjej ut? Ja du, jag vet faktiskt inte, jag har ingen riktigt speciell typ. Vad säger jag snäll med en jävla kliché? Och vad säger jag, hon ska vara snäll, hon ska vara här. Nej men nej. Jag har ingen bäckdröm sig. Kommer sen det kommer. Var det kul att vara med i klassen? Och vem var snällast? Alla var jättesnälla. Så jag kan inte säga någon som var snällast. Men ja, det skulle säga att det var kul att vara med i klassen. För det var ju en ny upplevelse, om man säger så. Jag hade gjort något sånt och sen bara och var framför kameran lite sånt. Det var en sjuk upplevelse, så det var, ja, det var speciellt. Det var roligt. Vilken sport spelar du? Jag spelar hockey. Jag har spelat fotboll och många andra sporter, men nu är det bara hockey. Var det svårt att spela in klassen? Första säsongen skulle jag säga att det var riktigt svårt. För det var ganska nytt och sånt. Men man vänjer sig efter ett tag och då blir det helt enkelt lättare. Så ja, det var mest roligt, ska jag säga. Nu har jag inte så mycket mer frågor kvar, men jag tänkte att min kompis på kameran skulle få ställa några frågor. Hur har hela det här med klassen och sånt påverkat dig som person och individ? Nej, men jävlar vilken djupfråga typ. Nej, det påverkar mig mycket, som sagt, att man får ibland att man blir igenkänd, om man säger så. Och det har man inte varit med om förr, så. Men det har påverkat mig, ja, jag skulle säga på ett bra sätt, men man har också förändrats mycket som person, att man kanske förr var lite mer introvert, kanske man blir lite mer extrovert. Nej, men
det påverkar mig bra, det var en bra upplevelse som sagt. Det var kul att uppleva det och vara annorlunda, så det påverkar mig bra, hoppas jag. Ja, nu är ju skolåret slut. Hur gick det med betygen? Ja, jag tycker det är bra. Nej, jag är nöjd faktiskt. Ja, var bor du, Gustav? Jag bor i här adressen, eller? Nej, men jag bor i Göteborg. Jag kallar mig Liv. Ja, det var alla frågor. Tack så mycket för att ni kollat. Och glöm inte att prenumerera och sätta på notifikationer. Så får du komma till nästa video när den nu kommer. Vet jag inte. Ha det gett!